Vilket är homosexuella skogsarbetares favoritverktyg? Motorsugen. Nej, fy fan, vad tråkigt. Nej, det är helt makalöst. Programmet presenteras av Silja Line. Vad heter Tysklands smartaste gris? Einschwein. Vad säljer man mest av på fiket i orten? Kaffe blatte. Ja. Så. Ja. Vad tror du, bara så kanellängd? Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Okej, det här skämt, jag ska vara direkt. Det här är lite, ett litet äckligt skämt. Mycket bra. Så folk som är känsliga får kanske, jag menar, hålla för öronen. Jag kittlade min lillebror under fötterna häromdagen. Morsan blev skitsur och sa att jag var tvungen att vänta tills hon hade fött. Oh. Och den tyckte ni om. Sjuka jävlar. Vad har ett pizzabud och en gynekolog gemensamt? Båda får lukta men ingen får smaka. Såja, nu vaknar ni. Hur visste Pinocchio att han var gjord av trä? Ingen aning. Hans högerhand började brinna. Ja, det är jävla tur att man inte gjorde det. Han hade omkommit direkt. All right. Varför uppfann Gud penisen? Det var det enda sättet att få en kvinna att vara tyst. Nej, nu skäms jag också. Fan. Det där var jobbigt att säga. Det blev jättevarmt här uppe nu. Du kommer bli utslängd i Åbo. Så kan det bli. Vet du vad mina föräldrar gjorde för att bedriva tiden innan internet kom? Nej. Nej, jag frågade mina 18 syskon, men de visste inte heller. All right. Nu kanske man får hålla för öronen också. Om man vill. Hur vet man när en kvinna kommer att säga något smart? Det är när hon börjar meningen med att en man sa till mig att... Det var så här när jag strök den. Precis när jag gick upp. Du får be om ursäkt. Förlåt. Ja.